hoppas verkligen ni lyckas somna efter det här något tunga australiska dramat. Våra OS-sändningar börjar så sakta liga lida mot sitt slut. Imorgon är det dags för avslutningsceremonin av de 28:e olympiska sommarspelen. Och hela den stora tack och hej-föreställningen börjar klockan 20 med ettan. Men själva tävlandet börjar som vanligt klockan 9 på morgonen och då i tvåan imorgon. Nu tackar vi så mycket för uppmärksamheten den här lördagen och önskar er alla en riktigt god natt. Black-eyed dog.